Tjockanon. Vissa verkar tro att när jag pratar produktion, då pratar jag bara för hushållen. Nej, det gör jag inte. Alltså, bönder, industri, hushåll. Alla har de en sak gemensamt. Och det är att energin måste vara billig. Det spelar ingen roll. Energin måste vara billig och den måste vara tillgänglig. Alltså, med mitt förslag som jag har räknat ut under många, många år nu. Det här är inte för någon valrörelse eller liknande. Jag ställer inte upp som politiker, så jag behöver inte sitta och dividera och dalta och lägga fram en massa konstigheter. Den här är skitenkelt egentligen. Böndernas räkning, det kan du ta precis som en företagare, som mycket som helst. Så jag behöver inte särskriva dem på något sätt. Bönderna har även privata elräkningar. Ja, precis som vilken företagare som helst. Det är företagare och det är privatpersoner. Nu har vi börjat sett vi har börjat sett produktion som läggs ner för att elen är för dyr. Ja. Och det kommer fortsätta. Det blir inte bättre, ska ni tro, för att man går Moderaterna och tar den vägen. Det kommer inte lösa ett skit. I deras förslag så har det någonting som jag har försökt förklara för er. Att det måste vara lika dyrt eller dyrare för att du ska få behålla någonting. Jag trodde jag hade gjort mig väldigt klar där med att du kan inte ta ur någonting ur ett företag om du inte har en vinst. Du får ingen aktieutdelning om det inte finns en vinst. Och det är ju vi som betalar den vinst. Det är inte utländska, det är inte länder utomlands som betalar det där. Det är vi. Det är vi i Sverige som betalar det här. En del verkar tro att ja, men vi säljer elen nu så blir vi jätte... Nej. För vi måste ju importera el. På grund av att vi har för lite själv. För vi har ingen produktion. Jag trodde jag hade försökt förklara för er. Att utan produktion har du ingen billig vara. Har du ingen inhemsk marknad, har du en dyr vara. Har du ingen produktion, har du en superdyr vara. För du måste köpa in varan. Enkelt. Så nej, Moderaternas förslag är lika dumt som sossarnas förslag. Sossarnas förslag kräver en massa omställning. Det gör inte Moderaternas förslag i och för sig. Men de tar pengar ifrån någonting annat som kommer att få följdeffekter för Sverige. Jag tror inte vi ska gå den vägen. Tro mig. Det kommer att ge mer huvudvärk än vad det kommer gynna. Men visst, visst. Det är de två vägar vi har att välja idag. Det är inget parti som kommer att ringa upp mig och säga att du, vi tar din väg. Det är jag övertygad om. Det vet jag. Och vet ni varför egentligen? Jo, därför att jag är för att sänka skatten på produktion. För att begöra jobb, intäkter, hushåll, produktionen av både en och andra hemma här. Och framförallt tillgänglighet, tillgången. Man pratar i samhället att vi måste ställa om. Vi måste ställa om. Hur fan ska du kunna ställa om? Du ska kunna ställa om någonting när det är svindyrt att göra det. Gör sakerna så att de blir snorbillig att ställa om till. Om det inte finns energi idag för att utöka batterimarknaden
För det finns för lite av tillgång på energi. Och energin är dyr. Vi måste köpa in den. Varför gör man inte energin billig för produktionen? Mitt förslag gör energin billig för produktionen. Jag trodde jag hade varit väldigt klar, väldigt tydlig. Man måste lyssna på vad folk säger. Man måste analysera lite grann. Man kan inte bara sitta och tro att det handlar om hushållen. För när jag pratar om hushållen så är hushållen det stora problemet. Produktionen, den är också beroende av hushållen. Det börjar och slutar med hushållen. Och så är det bara. Det är så samhället är uppbyggt. Det är så ett samhällsekonomiskt scenario ser ut. Kan inte hushållen betala? Då finns det ingen produktion. Då finns det ingen ekonomisk nation. Då finns det ingen marknad. Ja, men vi kan dra utomlands. Nej, det kan det inte. Finns det ingen produktion här så finns det ingen produktion där. Finns det ingen hushåll där så finns det ingen hushåll där. Finns ingen marknad, det är dött. Det är en världsomspännande depression om inte hushållen betalar. Så mina vänner, ekonomin börjar och slutar med hushållen. Produktionen kommer i andra hand när det gäller vissa saker. Så är det. Men förslaget gäller inte bara hushållen. Förslagen gäller alla. Det är inte hushållen som ska dra hela allt. Och sen ska produktion ha samma skattekraft som den har nu. Den ska ligga på samma nivå som hushållen. Förutom en sak. Utländsk produktion som kommer till Sverige. Den ska beskattas hårt. Väldigt hårt. Batteritillverkning och liknande. De här servrarna som står långt uppe i norra Sverige. Där ska vi punktslå. Där ska vi sätta in skatteknäcken. Så vi får in rejäla skatter. Och säger till omvärlden. Nej. I Sverige. Där är det svensk produktion som gäller. Där är det svenska hushållen som gäller. Det är svenska bönder och det är svenska marker. Vi ska ha vårt eget. Det är bara så. Globalisering är ingenting att tänka på. Och därför tänker inte jag sitta och diskutera om utländsk produktion och liknande. Den inhemska produktionen räknar jag i samma samhällsekonomi precis som de flesta andra gör. Tydlig eller ej? Ja. Det är ju inget förslag som ska upp på agendan det här. Men det finns lösning på det här utan problem. Bara man vill tänka. Tro på er.